Den svenska tryck och yttrandefriheten, hur mår den idag egentligen? Finns det gränser för den och hur mycket ska techjättarna få bestämma? Ja, jag ska prata med Nils Funke, journalist, debattör, författare och expert på tryck och yttrandefrihetsfrågor. Jag heter Kristoffer Jarnvall, jag gör samtal med samhället här på Riks. Välkomna. Ja, välkommen hit, Nils Funken. Mm, tack så mycket. Jag eh, ska börja med att fråga så här. Hur mår svensk yttrandefrihet idag? Ja, det var en väldigt övergripande fråga. <laughs> ja, Någonstans ja. måste man ju börja också. Ja, exactly. Får vi se sen. I, I stort sett väldigt bra, ja. skulle jag vilja säga. Ja. Vi har liksom en, en regeringsform och vi har två mediegrundlagar, mm. tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Och tryckfrihetsförordningen har vi ju nu haft sedan 1766. Mm. och den, den har så att säga satt sig. Va? Och den har ju då, under perioder så har den varit och Under vissa årtionden så har den i princip helt upphört. Mm under Gustav III och sen Karl XIV Johan. Mm. gjorde ju inte saken bättre. va? <går> Nej, just det. Han var en <går> gamle revolutionär som inte gillade det, <går> det fria ordet. Va? Nej ja, Han var ju upplysningen själv, heter det ju när han <går> kom hit. Men eh, Han höll ju på med sin indragningsmakt där han då <går> <går> kunde dra in utgivningsbevis för tidningar som då eh, misshagade honom. <går> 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 och varje sån här eh, konflikt har liksom som regel inneburit något gott. Va? Det har mm. fört något gott med sig. ändå. Va? Så den här indragningsmakten som han höll på med, den avskaffades. Sen eh, fick vi ju under andra världskriget... Då var det, det blev det en ny stark påfrestning på, på lagstiftningen och tillämpningen mm. av den. Mm. Och Då skulle vi ju inte bara ha en statlig neutralitet, utan eh, vi skulle ju även ha en form av andlig neutralitet. också. Va? Så regeringen gick ju mycket hårt åt eh, pressen under den här perioden och tryckfrihetsförordningen. Och det var ju allt från att man vädjade till tidningarna. Håll igen nu, kritisera ja, inte Tyskland. Va? Ja, Fram till dess att faktiskt riksdagen också beslutade om en censurlag, alltså att man skulle återinföra den förhandsgranskning som då avskaffades eh, 1766. Mm. Och däremellan så fanns då ett eh, transportförbud. Vissa tidningar fick då inte transporteras på, med allmänna kommunikationsmedel. Eh, Vi mm. hade konfiskationer mm. utan rättegång. Mm. Så eh, även om man har en bra genomtänkt grundlag så när samhället utsätts för en press antingen utifrån eller av inre skäl då, då sitter den ändå lite löst. Alltså. Mm. Och det var ju ett typexempel under kriget. Och sen efter kriget så fick vi ju då den tryckfrihetsförordning som i huvudsak gäller än idag, 1949 års TF. Och där gjorde man ju upp med mycket av det som den repression som hade skett under kriget. Man avskaffade den här lagen om förhandsgranskning. Man införde något som är oerhört centralt. Och det är den här distributionsrätten. Att man har rätt att distribuera meddelanden oavsett deras innehåll till, utan att det allmänna ingriper emot det. Mm. Och till och med att vi har en form av distributionsplikt idag. Alltså Postnord Postnord... Och... Andra som har ett samhällsuppdrag och distribuerar skrifter får inte vägra att distribuera en skrift på grund av dess, dess, ja. dess innehåll. Och så, men erfarenheten av kriget gjorde ändå att yttrandefriheten tog ett rejält kliv framåt. och sen, Så har det ju sen fortsatt, åtminstone fram till mitten på 1970-talet. Mm. Då avskaffade vi ju blasfemilagarna, ädelsebrottet. Det. Mm. Det, det, det finns inte heller. Längre. Nej, och likadant det här skymfande av nationalsymbol är också mm. avskaffat. Just det. Så vi, vi, vi har ju liksom en, en, en vid yttrandefrihet som även innebär att en rätt... och Yttra saker som en del enskilda personer, grupper av personer eller samhället i stort då finner upprörande och någonting mm. som man då gärna vill, vill begränsa. Så det, det, den, den rätten har vi ju. Kyrkan har ju alltid haft ett järngrepp över själarna och även över lagstiftningen. Mm. Mm. Men eh, där avskaffade ju faktiskt eh, Geijer, dåvarande justitieminister, 1970. så tog Han ju bort de sista resterna av det där hädelsebrottet. Mm, ja, bara några år tidigare där så hade ju de här skäggen i tv, eh, Lasse O'Månsson och, och andra de ja. hade ju då blivit fällda för att de då hade skymfat sånt som kyrkan höll heligt. och Det var nattvarden som de drev. Eh, drev ja, just det, det var, var ja, Lasse H han låg väl bakom svenska Madsen. Liksom ja, även Puss var han väl inblandad ja, i. Var var det inte, var, fanns han inte med i Mosebacke monarki och sånt där? Det kan jag inte svara här, på. Här men de, de, de var ju ett antal kluviga farbröder ja, som gärna utmanade liksom ja, den rådande ordningen. Mm. Och, och, och Han var ju en av dem som tog ut, eh, tog mm. ut gränserna. Va? Och De blev ju då alltså fällda mm. för att de då hade skymfat sånt som så kyrkan eller trosamfund. Men är vi inte lite helt... tillbaka till det där idag? <laughs> alltså Jag ska komma in på det här med korankravaller och så. Här, men... Du som, som kan det här på dina fem fingrar, vilka hot ser du idag? De, de är ju flera. Det ena är ju då att det visar sig ju att, att när det då blir en påfrestning mm. så är det oerhört lätt att det allmänna och många gånger då i form av, av politiker och även statsråd, att de då börjar att töja på, på, på gränserna och ja. ibland går över gränsen. Va? Vi har ju ett sånt fall där jag själv var, var inblandad. Och det var ju den här Muhammedkarikatyren mm. som SD-Kuriren eh, publicerade 2006. Ja, då Freivalds ville stänga ner deras webben. ja Det gjorde hon ju de facto också. Hon godkände ju då att hennes närmaste politiska medarbetare kontaktade då inte redaktionen för SD-Kuriren och vädjade om att det kanske inte är så bra det här för svenskar och svenska intressen Nej. utomlands. Utan Då gick man ju på den svagaste länken i hela yttrandefrihetskedjan. Alltså ifrån det att någon tänker en tanke Formulera den och sen vill att andra ska ansluta sig och, och mm. kunna, kunna ta del av den. Alltså själva distributionen, överföringen. Utan där gick man ju då på det här webbhotellet som hyste den här mm. webbsidan och förmådde dem då att stänga stänga ner sidan, mm. Och Det där kritiserades ju sen av konstitutionsutskottet. Mm. Det var en åtgärd som inte borde ha vidtagits. Mm. Och Göran Persson avsatte henne dagen efter att... Eller till och med på kvällen efter att tidningen Riksdag och Departement hade hade ja, just det. För du jag de var, var redaktör för den. Då ja, jag. Det var jag som nosade ja, upp. Ja, ja, nej, men jag kommer ihåg det. Du, så du har fält, fält för dig, i alla fall, kan man säga. Då. Ja, fält och fält. Jag tyckte det, det där var liksom ett, ett, ett sätt att värna yttrandefriheten. För det är alltid så också va? att man hamnar i sällskap där man kanske helst inte vill vara när man då ska försvara yttrandefriheten. Alltså man måste liksom visa intolerans för det man själv uppfattar som intolerant. Mm. Det är liksom mm. innebörden av, mm. av yttrandefriheten också. Jag, jag skulle aldrig ha publicerat den där karikatyrteckningen. Nej, ja. Jag skulle heller inte ha publicerat Eh, vilks rondellhund, äh. och, om jag då förfogar över ett, ett massmedium. Äh. Men däremot när, när de personerna som då har skapat de här verken som upprör och, och utmanar, mm. när deras yttrandefrihet hotas då vill det ju till att man ställer upp, och ställer upp även för en sån som Forison, som då ifrågasätt förintelsen. Ja, just det. Just det. Ja. Det, det, det får liksom inte finnas någon, någon gräns för vad man kan kritisera. Sen ja. är det också frågan om hur. Och där, där har vi ju liksom... Eh, ja, vi är hyfsat överens om var gränserna ändå ska gå. Mm. Vi ska ju liksom inte ha att det då ska vara möjligt att hetsa på ett sådant sätt mot en folkgrupp så att det finns risk för att det börjar starta pogromer emot dem. Men Däremot så, så kan man ju sen diskutera om, om det här med missaktning ska vara kvar i, i lagstiftningen mm. eller inte. Va? Men vi, vi, har ju, vi har ju vissa gränser. för. Nej, men Vi är väl egentligen rätt många som kanske inte skulle komma på idén att bränna en koran, men ändå tycker att man ska få göra det. Visst. Ja. Nej, alltså, yttrandefrihet förknippar vi ju med att läsa böcker, inte att elda upp Nej, dem. Exakt. Så, det, det är ju naturligtvis ett utslag för att den här dansken... Då, han har ju inte någon djupare förståelse och insikt i yttrandefriheten när han då, bränner en bok som andra håller helig. Han skulle ju kunna artikulera sin religionskritik på annat sätt. Ja, men tror att det är det inte så att han vill, han vill testa, testa oss? Han vill testa, och kanske även väcka. Ja hur det går, ja, ja, visst liksom. det. Och ja. det ska han få göra. och Poliserna ska ställa upp och skydda mm. hans mm. rätt att utöva sin demonstrationsfrihet. Mm. Nu såg jag ju att han blev nekad tillstånd i Borås. I, ja. i Borås. Mm. och Nu har han sökt ett nytt tillstånd för, i Trollhättan. Och, och jag, ju, äh... jag tror han är på väg uppåt här. alla på Valborg och, och ja. Stockholm första maj. Ja. Eller något sånt här. Och Även om han har... Eller rättare sagt om de här manifestationerna, de orter där han har varit Om där, om han, om där då har uppstått sådana här rena upplopp. Så varje mm. ny ansökan måste liksom prövas mm. på sina sakliga grunder. Man kan inte bara göra som en del har gjort. att Titta hur det blev när han var i, i Norrköping i Örebro, eller Linköping. Norrköping? Ja, just det, just det. Så honom måste vi liksom mm. stoppa. Det är ett felaktigt förhållningssätt. Ja, för det är så kommunerna har gått ut. och så här, Tjänstemännen i, i, i Linköping och Norrköping gick ut och, och, och tyckte att så här ska vi inte ha det. Och. Jo, Nej, det är klart vi inte ska ha det. Nej, Det kan man ju tycka. Va? Det, det är... Självklart vill vi inte se våra Men Då måste du också vara beredd att säga var ska vi sätta gränsen nästa gång. Va? Ja. Och Vad är nästa fråga vi inte får kritisera? Och så vidare. Ja. Så, så att, det, det är ju det det handlar om. Och, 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 det, det är ju ja, alltså Den här nya debatten om yttrandefrihet som har kommit upp. Va? Jag hörde en och då. Och då är man ju snabbt inne från, från um, statliga mediasida och ska leta upp de snälla. Så säga, och Lite whitewashing, kan man ju tycka. Då, och, och då pratar man ena, med en av de här vad ska vi säga, inom situationstecken snälla imamerna som sa jo, men vi ska värna yttrandefriheten men samtidigt är det vissa saker vi inte ska säga. säga. Då, då funderar man på liksom hur, hur djupt sitter det sitter. Hur mycket har de förstått? av av, av det här. Men, Sen ja. måste man ju visa, föra ett resonemang i synnerhet med de här ledande företrädarna. Ja. För det är klart att kommer man ifrån en annan kultur hit till Sverige mm. Mm. så är det naturligtvis ett stort steg att ta och acceptera sånt som man då är fostrad till att det här ska inte få sägas. Det är, det är klart att det är en omställningsprocess. Mm. Alltså för vår del så hängde ju det här hädelsebrottet det, mm. det kvar till 1970 i princip, mm. ifrån det att anskar mm. kom hit. Mm. Så det är liksom inte lätt att frigöra sig ifrån den där ska vi kalla det fanatismen och och, och, och hatfulla inställningen till andra yttrande, Det är det inte. Men däremot, sättet för dem att verka är naturligtvis via den politiska vägen. och Vi har ju enskilda riksdagsledamöter som då och då motionerar om att återinföra mm. ett trosfridsbrott. Mm. Alltså att det ska vara förbjudet då till exempel att bränna heliga skrifter eller driva med... Mm. med sånt som trossamfunden. Mm. Det är ju den vägen. och Då, då vill du till och övertyga dem om att det, det är så här ni måste arbeta. och Det är så här vi jobbar. Mm. Och vi accepterar inte att ni då deltar i den här stenkastningen som, som skedde. Vi accepterar inte att ni liksom Nej. uppammar Precis. till såna här yttringar. Utan ni, ni måste liksom förklara för era medlemmar att här i Sverige där har vi en vid yttrandefrihet. Vi har möjlighet att utöva vår religionsutövning eh, här på ett skyddat eh, sätt. Men vi måste också acceptera de som då har en annan uppfattning och vill, vill framföra det. Så Det är ju en lång process. Men det, jag tycker absolut att man måste kunna ställa långtgående krav på de religiösa församlingarna oavsett eh, det. Tro, trosriktning. Va? Att, ja, för, alltså, är, det, är det inte så att vi är lite rädda här i, i Sverige? Va? Alltså, vi vågar inte riktigt eh, ta tag i, i det här. Och... Men Till och med Kina gick ut och fördömde att vi, vi hanterade muslimerna så illa i Sverige. Och då har det, nu är, jag menar, det är ju ingen som tar det på allvar, men, men är det, är det, liksom, blir det en relevant kritik då när, när till och med kineserna blandar ja. sig i det? Ja, de använder ju det där av ja, ja, politiska ja, skäl ja. naturligtvis. Hade de inte fått det här, så hade de hittat Hitta något, något annat. Något annat. Ja, jag tänker på kineserna eller ja, islamisterna? Ja. Det, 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 alla, så ja, att säga. Ja. De letar ju efter en förevändning mm. då för att tillgodose sina mm. politiska krav. och Här kunde man väl ana lite grann av alliansen. Eller, mm. <laughs> inte alliansen, men ändå den... Den relation som finns mellan Kina och Ryssland också. Det. Så Det är det. ju en... en ja, precis. ...orkestrerat på det viset. Där. Ja. Men du frågade ja. om hoten. Vad ja, då, ja. då, då, ser du för hot? Ja, det, det, jag, jag har ju nämnt några. Då att äm, även po politiker visar sig inte stå tillräckligt enligt min uppfattning, robust när det gäller yttrandefriheten. Mm. Och här har vi ett annat uh, färskt exempel. och Det gäller ju då nedstängningen av uh, Sputnik och Russia Today. Mm, mm. Uh, där ju då kulturministern gick ut och sa att det här är ett bekymmer att de får sända här. Mm. Och, och, uh, hon, hon sa ju inte uttryckligen till uh, teleoperatörerna att stäng ner men det var ju liksom hela innebörden i hennes... Uh, Eh, ja. argumentation. Ja. Va? Och, ja, tillhör de som, som menar att eh, en minister ska liksom inte gå in och ha eh, åsikter på det Nej. sättet. Och här är det återigen så att det är liksom det distributionsledet som, som stöten sätts in emot. Mm. Va? Utan vi, vi har liksom våra lagar här med spioneri. Uppvigling, uh, mm. olaga hot, mm. hets uh, mot folkgrupp. Ja, då är det de reglerna som mm. vi ska mm. tillämpa även på, på statsbärande medier som, som till exempel Russia Today. Och, mm. ja, just det, och inte gå in och stänga ner dem. Nej, <laughs> verkligen inte. Det, det är liksom lite grann att förklara svenska ja. publiken. Också. Ja. Att vi inte skulle kunna orientera oss. Och... Ja, jo, jo, det, det blir så. Men jag tänker på det här också. var, var gränsen går, hur, hur kränkt man får bli. Egentligen. Jag menar, när de, hon Elisabeth, heter hon som körde fotografen? Jo, körde, Olsson. Olsson när han mm. körde Ekohomo i, Eko i Uppsala domkyrka. Jag som kristen kan ju bli upprörd, för det, men inte kastar jag sten på polisen. för Det Nej, det, det... Nej, och det, det, det är ju naturligtvis så att hon har ju full rätt att, att göra de här bilderna. Ja. Sen innebär ju inte det en rätt att få ställa ut dem överallt eller nej, få dem publicerade överallt. Utan Där är ju då ju frågan hur tolerant, i det här fallet, då, kyrkan var. Och, där man ändå då vågade liksom ta in det här. Det mm. var ju ett modigt beslut att publicera de här i, i det sammanhanget. Ja, det blev ju en hel del reaktioner, men jag, jag minns inga, inga vad ska jag säga, bibelkravaller eller ekohomokravaller. Nej, det var väl säkert en del som satt hemma och, och ville liksom dra Dra, ja, ja. <laughs> dra blixtar och dunder ja, ja. över dem som ja. tillät det där. Och ja. Det var säkert kritik emot de som ja, accepterade det. Men, men just det där och utmana föreställningar som vi tycker liksom är självklara. Det, det är nyttigt för oss också ja. att få bli ifrågasatta. Och det, det är liksom så utvecklingen har drivits på framåt. Va? John Stuart Mill har ju formulerat eh, det där väldigt bra mm, på, mm. på flera sätt. Men bland annat så eh, skrev han ju i den här om friheten. Då att eh, inte ens Newtons lagar skulle vi ha förtroende för om vi inte fick ifrågasätta dem. Nej, just det. Så det här gäller liksom inte bara samhälls... Eh, debatten, utan det gäller liksom vetenskap, ekonomi, och you name it. Det, det måste liksom vara möjligt att ifrågasätta det svenska vaccinprogrammet mm. eller vaccinering mm. överhuvudtaget. Det här är ju ett arv vi har med oss från upplysningen. Egentligen. Det är klart att det, det började ju redan tidigare. Även under medeltiden fanns en opposition mot kyrkan som, som kvävdes i sin linda ofta. Men... Lik upp i rök, bokstavligt talat. Men, ja, men, både, men... både böcker och människor. Ja, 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 exakt. Schönheit, 1710-talet mm. som ju fick se, sina, fick se skrifter som ja. han hade gett ut brinna upp först. så ja, satte de igång och styckade ja. honom. Och, ja, ja. Och ja, åh, ja, det var ju... Men, ja, men nu ligger vi ju åtminstone 300 år tillbaka i tiden. och, och, det, och Den upplysningen har ju inte funnits i, i, inom den andra vad ska vi säga, stora religionen och, som, och, som är islam. Och, och Då får vi den här kraschen. Men, men du, vad jag tänkte säga... Alltså, nu, nu, vi var inne lite grann på det där. Men nu, vill ju en del då lägga skulden på Pallodan eh, och, och dra in hans möjligheter att tillämpa sin yttrandefrihet. Vi var inne på det. Då, och därför att det eh, även om man kanske tycker att han ska få göra så här så blir det ganska jobbigt när han gör det. Därför att det är ungefär som att säga ah, men nu gör vi som far säger för husfridens skull. Då. Mm. Och, och, och då, eh, men kan man ändå inte förstå att om du är en kommunal chef. Att det, det blir ganska jobbigt när det brinner bilar i kommunen och, och allt, allt som man har jobbat med liksom under år kanske bara försvinner. Eller? Jo, nej, men det är klart att, att, det, att det är jobbigt och förfärligt att mm. och, och se att det där pågår i, i den egna kommunen. Mm. Men jag hörde en intervju med ett kommunalråd. Jag tror det var i... I, jag kommer inte ihåg vilken ort det var nu. I alla fall, men han, han deklarerade just det att jag kan inte ha några åsikter och överpröva polisens beslut huruvida ett, ett tillstånd ska beviljas eller inte. utan Jag får naturligtvis lita på mm. att de sköter det här. Och, och Poliserna har ju varit väldigt skickliga på att hantera demonstrationer där man kan ana att det kommer att uppstå bråk. på jag tänker på nazisterna NMRs demonstrationer i anslutning till bokmässan. Mm. Där de ju faktiskt fick tillstånd. och Där dimensionerade ju polisen sina insatser utifrån den hotbild man, man mm. hade. Va? Mm. Här var det ju uppenbarligen någonting som gick oerhört snett. Ja, man gjorde missbedömningar. Ja, någonstans måste det ha fallerat när det gäller underrättelsearbetet mm. Mm. för att då fånga upp... För det här var ju inte bara spontant. Det är klart att det fanns uttryck eller indikationer. på... In, in, inresta kriminella. På... Ja, säkerligen på sociala medier. Mm. Att man då har enats om mm. att nu så kör vi igång det där. Och, och, så, så där, där har väl polisen nått att lära. va? Mm. Ja, säkert, tror jag. Säkert, tror jag. Men det, det är ju som så. Demokrati är... Får man svära? I... Ja, jag svär ja. på det. Vi klipper bort om det är någon som <laughs> misstycker. <laughs> Kanske något som blir kränkt. Alltså, demokrati är ju förfärligt dyrt. Jävligt dyrt. Mm. Mm. Och det måste få kosta. va? Mm. Det måste liksom få kosta, som Lars Vilks som under åratal då, i princip hade... kommit kommer jag inte ihåg antalet, men det var väl åtminstone fyra fem poliser som inte gjorde någonting annat än att beskydda honom i skift. Va? Och Det var ju inte för att Lars Vilks skulle vara någon helig eller högt uppsatt person. eller någonting. utan Det var ju naturligtvis att skydda Lars Vilks. innebar ett skydd för yttrandefriheten ja. totalt sett. Ja. Och då får det kosta. Mm. Jag vet inte hur många miljarder eller miljoner ett svenskt val kostar i form av att vi skattebetalare får betala till, till valkassor. Det är Nej, en bra, det bra slant, det, och det, men det, det får vara värt det. Trots att ja, det är mycket, visst är det det är så, mycket annat vi öser ut visst miljarder det så? på. Och det, det är likadant med hela försvaret, och polisorganisationen mm. och även Säpo. Ytterst så är ju de en garant för att vi kan behålla och upprätthålla det som vi är överens om att vi ska ha här i Sverige. Alltså fri åsiktsbildning, allmän, lika rösträtt och att den allmänna makten ska utövas under lagarna och sen kommunalt självstyre, också, som vi då har i, i regeringsformen. Och det, det, det är ju liksom... Vad, vad, vad kostar polisen per år? 40 miljarder. För, inte. För, och försvaret ska upp till 2 procent av BNP. Mm. Och Det är ju inte för att det är några som tycker det är kul att gå och sparka grus på en, <laughs> en gårdsplan eller skjuta prick på någon skyttebana. Utan ytterst så är det ju faktiskt för att, att värna vår mm. suveränitet här i Sverige och det här med regeringsform. Och Det där får ju liksom myndigheter aldrig glömma. Poliserna måste liksom sätta på sig skygglampor och inte väga in vem det är som söker ett demonstrationstillstånd. Mm. Eller ja. vad det är som ska ske. Utan bara se till just det där. Kan vi garantera en hyfsad ordning så att människoliv inte går till, går till spillo? Men Paludan ska få genomföra sina manifestationer. Men är det så att han ansöker om en viss plats vid en viss tidpunkt där poliserna säger vi, vi mäktar inte med det här... Vi har tre fotbollsmatcher och en mm. annan demonstration att ta hand om. som redan har fått tillstånd. Mm. Mm. Vi, då får man sätta sig ner och förhandla. Om mm. man då kan hitta en kompromiss där han tycker att han får sin yttrandefrihet tillgodosedd samtidigt som då polisen kan garantera en hyfsad säkerhet. Mm. Och då måste ju, bägge måste ju ge och ta, så att säga. Va? Just det. Ja. ja det, det. Så även han måste visa lite förhandlingsvilja, så att säga, va? Ja. och inte prompt... Nej, jag ska vara i Vivalla det och det klockslaget. Mm. Mm. Har poliserna sakliga invändningar Ja, då måste han kunna kompromissa också. Ja, och, och Blir han inte nöjd, vilket han ju inte blev i Borås, ja. Ja, då får han gå till en domstol. Det är den rättsordningen mm, ja. vi har här i Sverige. Va? Och Så får domstolen då tala om vad det är som vad skåpet mm. ska mm. stå. Och Domstolarna har ju, en, vågar jag påstå, generellt sett en djup förankring i eh, vår eh, yttrandefrihet. Va? De tillgodose ju det här intresset. på... På, på ett bra sätt. Mm. Ja. Men du, du, alltså, det här är ju en, en fråga som du har, har engagerat för ganska länge. Va? Tryckfriheten under tryck eh, är din bok som kom 1996. Det är snart 30 år sen, 25 år direkt, och, och, och Redan då var tryckfriheten i, i farozonen. Då. Ja. Och hur har det gått sen, då? Ja, det, om man tittar tillbaka på... Jag tänkte komma in på det här med plattformen och, och ja, så ja, där. ja, Jag ja. förstår. Uh, nej, men om, man, om man tittar rent, uh, rent rättsligt vad som har hänt med våra grundlagar mm. och det är väl där jag tycker man ändå bör börja så uh, har det ju de, de senaste två revisionerna som har skett mm. av tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen har ju gått åt fel håll, enligt mitt mm. förmenande. Man har tagit lite här och lite där. och det, det, Man kan tycka att det är liksom lite på marginalen. Va? Ja, man har naggat en del. Man, man naggar lite här och där och man inför mm. nya begränsningar. och, och nu, nu har vi ju Konstitutionsutskottet har ju nyligen prövat införandet av ett nytt brott. Utlandsspionage. Mm. Som då innebär att den här meddelarfriheten som ju är en mycket central del i regleringen då kommer att inskränkas. Och I konstitutionsutskottet så är det Liberalerna och... och och, ska vi säga rätt? Liberalerna och Vänsterpartiet är det som röstade emot det här i, i riksdagen. Va? Mm. Det, är en, det är en ganska djupgående och enligt mitt förmenande dåligt motiverad grundlags, grundlagsändring. Vi kan väl inte penetrera alla detaljer i det här nu, men mm. det, det, det riskerar liksom och minska möjligheten att rapportera om till exempel övergrepp som sker inom internationella insatser där, där Sverige deltar. Ja, just det. Just det. Till exempel... Vi, vi har ju några konkreta fall. Bland annat då, de här övergreppen som franska officerare mm. gjorde i Kongo. Mm. Där, som ju då faktiskt sen kom upp till ytan tack vare att personer som såg det där ändå mm. då berättade om det. Va? Mm. Men här, här riskerar det nu att, och, och minska den möjligheten för, för mm. enskilda. Vi har även andra. Vi har, vi har den här legspace historien som... Mm. Socialdemokraterna framför allt har drivit så hårt. Va? Den stoppades ju vid den förra för fyra år sen mm, när man då ville införa den. Och då var det ju... Då, då var det på principiella skäl som man då sa nej till. Till den, men den... Och det, var väl, det handlade väl om att det bara var då så kallade etablerade media som skulle få tillgång till vissa handlingar? Ja, inte, inte bara så. utan Man skulle då begränsa möjligheten att bygga upp databaser med uppgifter ur ja, just brottsmålsdomar. Just det, just det. det skulle man då begränsa. Mm. Men bara vissa sådana databaser, mm. de här som kostar skjortor och prenumerera på, som bara företag och, och myndigheter har. Eller de som e, bygger upp enorma databaser över domar och annat som riktar sig enbart till utgivare. Mm. De skulle då skyddas. Men gemene man skulle då inte få samma möjligheter som, som till exempel personer på en, en domstol, på ett företag eller för den delen någon eh, rik person som då har möjlighet att ta en prenumeration på de här eh, dyra juridiska tjänsterna. Ah, ja, just och då börjar man liksom och, och skikta upp... Jo, mm. nej, men, de, ni kan nog hantera det här, men ni kan nog inte göra det. Och det, det är liksom en... En, en begränsning av rätten att ta del av information som, som innebär en skiktning. Vissa ska då få tillgång till det här och andra ska inte, mm. ja, just det. Just inte det. få det. Äh. Nej, precis. Och, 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 um... Så men, vi får väl se hur det går. Den ja, frågan, ja, är ju, när vi spelar in det här, är ännu inte avgjord i nej, konstitutionsutskottet. Nej, Förhoppningsvis nej. behöver jag stoppa igen. Men... Ja, nej, det tar, tar ju några år. Det. Ja, för det, det var ju före förra valet, så är det är fyra år sedan. Jag 17, 18 höll man på med det här. Var, ja, och, det, och då stoppades det i konstitutionsutskottet. Ja, ja, Framför allt var det väl Moderaterna som åtminstone utåt, gick emot det där. Men det var flera bah, partier. Sverigedemokraterna också. var väl emot det Ja, och även Liberalerna. Så där följer ju liksom mm. majoriteten. Med, men frågan är ju här nu, när det gäller till exempel utlandsspionage och likadant om Legspace kommer ah. upp igen. Va? Ah, alltså, ah, hur, vi, vi har ju haft, vi, vilket är, inte finns inskrivet på något sätt, men vi har ju haft den ordningen att säkerställa yttrandefriheten på det viset att partierna har avhållit sig från att genomdriva inskränkningar utan att det finns en mycket tydlig majoritet i riksdagen. Så även om ett antal mindre partier har gått emot någonting mm. i, när det har varit på kommittébasis mm. Så har man sen från regeringen valt att säga att nej, i det här fallet så även om det är nåt enstaka medelstort parti eller flera små partier så gör vi inte den här ändringen. Det, vi, det krävs liksom äh, ett majoritetsbeslut. Frågan är nu huruvida Socialdemokraterna framför allt äh, äh, finner det här med lack och så angeläget att man är beredd att köra över även en, en lite större minoritet. Mm, va? Mm. Och då, då har en spärr emot begränsningar av yttrandefriheten skett. Ja. Alltså, vi har ju det resonemanget när det gäller energiförsörjningen mm, och, och mm. försvaret och annat, va? att man, företag och andra ska liksom ha långsiktiga planeringstider etc. Man vill liksom inte gå in och, och göra stora förändringar utan att det finns en majoritet. Så att det inte blir en enkel majoritet i riksdagen som ändrar på någonting och sen blir det regeringsskifte och så ändras det tillbaka. utan Man vill ju ha stora, ett stort parlamentariskt underlag för att göra vissa förändringar wow. av samhället. Och Frågan är nu... Nu, tänk, nu har de ju ändå fattat det första beslutet när det gäller det här med utlandspionage. Mm. och Det har ju då skett trots att, att Liberalerna och Vänsterpartiet har, har gått emot det där. Så vi får väl se vad som händer nu inför det andra beslutet. För grundlagsbeslut, som bekant, ja, ja, ska ju vara två, val, två lydande... Mm. Eh, li, likalydande omröstningar. Och så ja, så det I var. riksdagen och så ett val emellan, i, i ja. Just det. Men du, en, en annan fråga som, som ju lite tangerar det här. Jag menar, det är många frågor som, som, som är under lupp just nu. Alltså, du, du har väl mycket att göra, isa, eller har haft mycket att göra. Jag menar, i Men i, Precis i dagarna när det här spelas in så så har Elon Musk gått in och lagt ett bud på hela eh, Twitter. Han, han hade ju tidigare köpt 9 då, för en, en rätt eh, ansenlig summa och nu har han lagt en ännu mer ansenlig summa på 44 miljarder dollar eller något sådant. På, mm. på ja, för att säkra yttrandefriheten pratar man om och han. Och, och det finns säkert en, en genuin känsla från honom. Där. Men ska vi behöva miljardärer för att, och dolla miljardärer för att liksom, gå in och, och göra det här? Och det, den svenska vänstern i alla fall, har man ju sett att de gillar ju inte det här. Och att det ska bli, och de hotar med att gå ut Twitter. Jag vet inte om man bryr sig så mycket om det. Men, men vad, säger du? vad säger du om det? Ja, det första jag säger är ju att uh, den här uh, nätet... Alltså webben överhuvudtaget och möjligheterna att bedriva uh, digital mm. kommunikation på olika sätt har, är ju en demokratisk landvinning. Mm. Det har ju öppnat möjligheter för fler att kunna sprida sina mm. åsikter mm. Och, och, och värderingar. Va? Mm. Vem som helst kan ju liksom starta en, en, en blogg och kanske skriva ett eller annat inlägg då och då och så skaffa sig ett utgivningsbevis och då få samma fasta, robusta grundlagsskydd som till exempel etablerade medier eller, mm, mm, eller andra som mm. då har... Eh, ja, ja, stora ja. koncerner och ja, du, just det, så det. Är det. Så det är, det är ju en oerhört demokratisk landvinning. Och sen är det ju som så men det innebär ju ett ansvar också. Du måste ju ha en ja, ansvarig Absolut. Utgivare, så. Du måste ha en ansvarig mm. utgivare. Och Finns det inte en ansvarig utgivare, ja, då är det ju då är det ju den som yttrar sig som får ta ansvar för sina mm. yttranden. Mm. och Och gärningar. Mm. Och på något annat sätt kan det inte vara. heller va? Finns det liksom en utgivare som säger jag tar på mig ansvaret för allt som säljs på riks eller på, mm. i Dagens Nyheter mm. ja, då är det den personen som får ansvaret. Mm. Finns inte det där Ja, då ska ansvar ändå kunna utkrävas, och då går man naturligtvis på den som har yttrat sig. Mm, mm. Vare sig det handlar om någon som sitter och bloggar eller någon som står på eh, en sockerlåda på torget och, och eh, yttrar någonting som är straffbart så, så är det ju den som yttrar sig som får ta Just det. den där ja. smällen. Så Distributören... Nu är vi tillbaka där igen. Eh, ...ska egentligen inte kunna hållas ansvarig för yttranden överhuvudtaget. Distributören bör man se som just distributör. Och då och talar inte... vi om plattformen här. Eller ja, här då, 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 då snackar vi om mm. Facebook och ja, om ja, Twitter och, ja. och vad du vill. Va? Utan sen är det ju då samhället som i form av riksdag som har att sätta gränserna. Här drar vi en gräns för vilka yttranden som vi accepterar. Mm. Och Sen överlåter man till rättsväsendet att upprätthålla de här gränserna alltså i form av polis, åklagare och ytterst också mm. då domstolar. Mm. Och Det är den ordning som enligt mitt förmedlande bör, bör gälla även de här sociala plattformarna. Vi har ju sett eh, när vi, Facebook eh, mm. har liksom börjat att modifiera och, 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 och ta ja, bort vissa ja. yttranden. Och, ja, vad säger och då jag? ryker ja. vi både det ena och det andra. Ja, det är lite godtyckligt. Sådär ibland, ja va? visst, och Sen då kommer EU och säger att nu ska vi ha en, en lagstiftning här för hela unionen. Och Är det så att någon då bryter emot de regler vi sätter upp ja då ska det utgå liksom skadestånd mm. på miljarder ja, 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 ja. i relation till omsättningen. Va? Och det är klart att... Det här är ju vinstdrivande företag. Ja. Facebook, Twitter ja, ja. och annat. Va? Det, då, de ska ju generera Ja, ja generera Det är klart man vinst. blir stressad då. Ja, det, det. ja, och hur gör du då? Mm. Mm. Jaha. Oj vilket skadestånd det kan bli, va? Mm. Ja, då tar du ju naturligtvis till och ser till att ha en marginal till mm. Mm. det som är straffbart. Mm. Och då riskerar ju även yttranden som borde få sägas mm. och som skulle på, äh, passera i en domstol, mm. Mm. Då riskerar ju även dem att falla bort. Det här sa jag till Ygeman i en, i en de, de, debatt i, i SVT. Och då, då sa han ja, om vi skulle ha det så där det skulle ju bara svälla. Rättsväsendet det skulle ju inte klara av det där. Ja, det, var, det var hans argument, alltså. Ja. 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 Ja, det nej, blir för men, jobbigt. Nej, helt men kapitulera, helt enkelt, kapitulera, då. Ja, ja, ja exakt. Ja, men det är väl lite så, va? Det, eh, att det blir så jobbigt. Va? Det blir helt enkelt så ja. jobbigt. Och det, och men jag... det, ja. men vad, vad säger du om förslaget då? Liksom att förbjuda eh, de här techjättarna att ta bort Uh, är, det, är, det, är det bra, så att säga? Det, det finns en gräns där ett sånt förbud borde kunna införas eller kan komma och införas. Mm. Uh, i, inom yttrandefrihetskommittén så, uh, resonerar vi väldigt mycket kring... Jag var sekreterare i mm. uh, den Lambertska utredningen. Mm. Uh, där där resonerades det mycket just om den här distributionsfrågan. Mm. Och då, 2009, så sa vi då att när det gällde just tryckta skrifter så var det då viktigt att det inte bara fanns en distributionsrätt utan en distributionsplikt, mm. eftersom det är Postnord mm som har i princip monopol mm, på mm. att kunna dela ut skrifter. Mm. Och Därför så är ju de skyldiga att dela ut mm. även uppenbart straffbara skrifter. Ja, ja, Även om de inte gillar något så måste. Nej de, göra... nej, de får inte ha ett, sitta som en egen domstol pröva det där. Däremot om det finns ett domstolsutslag på att den här skriften mm. den är dömd, mm. fälld för vad det nu kan vara, förtal eller, mm. eller hets mot folkgrupp. Mm. eller någonting. Ja, Då får de inte distribuera. Ja, just det. Ja, Men då får de får inte sitta och göra egna såna ja, överväganden. Ja. Men inom kommittén så slog vi fast det. Och Sen tittade vi lite grann på hur ser det ut ut när det gäller att sprida yttranden digitalt via webben. Mm. Och Då kom vi fram till att det finns, fanns då inte någon anledning att införa en motsvarande distributionsplikt för de här jättarna. För var det så att man inte kunde publicera sig på, en, på ett webbhotell, mm. så fanns det ändå möjligheter att gå till någon annan. Mm. Och Det var ju så som hände med SD-Kuriren. Mm. Den var ju uppe igen efter någon vecka. eller mm. vad det nu ja, ja, det Och Då var det för att man hade gått till en annan leverantör. Mm. Va? Så, så länge det finns tillräckligt många aktörer så finns det inte någon anledning att införa en distributionsplikt. utan Då får varje plattform få liksom fastställa sina egna policyregler och avgöra, avgöra vad det är de vill bli förknippade med. Men om man hamnar i den situationen då att alla säger nej, vad gör man då? Om alla säger nej... Alla så, plattformarna vägrar. Ja, om de kommer överens i någon form av kartellbildning mm. eller att det blir såna enorma uppköp mm. så att Facebook kanske köper Twitter också. Det är lite det som sker hela Ja, tiden, det är va? det som sker. och Det är ju liksom, eh, på, på, på sätt och vis en naturlig... Mm. Eh, utveckling av, av ekonomin. att Facebook då köpte ju Youtube. Va? Mm. Och nu kommer jag inte ihåg, men det, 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 det finns ett samägande där. Va? Och Går vi dit hen? Är face. Var det bara Facebook? nej var, var det inte um, Google som köpte Youtube? Va? Ja. Ah, eller. Va, var det, aha. Jag tror Facebook och, och Youtube är väl inte eh, riktigt kompatibla. Tror jag. jag är inte alldeles klar över ägarna. Go Google äger eh, Youtube, tror jag. Va? Och Facebook är sin plattform. Jo, så, men då, då, Han köpte ju någonting också. Ja, var det inte ja, ja. Jo, men han köpte Instagram. Som köpte Instagram. Instagram var det? Instagram. Nu har vi fått ja. ordning på detta. Ja, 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 Ursäkta alla tittare ja. över denna dåliga... Ja, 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 nej, men du där köpt. måste man resonera också. Det här nej, är men ja. men om men alltså, köpte köpa. Om vi går emot mm. en monopolartad situation mm. där ett antal eh, stora enskilda aktieägare, mm. mask och en en, en Zuckerberg. Mm. Att de då sitter på så oerhört mm. mycket makt mm. och det sen visar sig att de begränsar yttranden mm. på ett alltför långtgående och på ett kartellartat mm. sätt. Då är jag den första att förespråka att man ska ålägga dem samma distributionsplikt som gäller för till exempel teleoperatörer. Mm. Mm. Telia får ju inte gå in och liksom, eh, säga att Nej, men du, du pratar så mycket brottsligt på telefonledningen eh, eller olämpligheter så nu drar vi in ditt eh, abonnemang. Alltså, de, de får inte ens gå in och titta Nej. i vad det är som sänds. De är renodlade distributörer. Kan inte stoppa någonting, får inte stoppa någonting och kan heller inte göras ansvariga Nej. för vad som, vad som distribueras. Utan de är renodlade distributörer. Och En del tycker då att jag är lite naiv och barnslig som börjar resonera om att vi ska ha den här distributionsplikten mm. även när det gäller det elektroniska. Men mm. till sist är jag rädd för att om om den här, de köper upp varandra och blir överens... Mm, mm. Till, till sist så hamnar vi nog i den där sitsen. Ja, ja, ja. Att då handlar det inte om att vi ska ålägga dem att ta bort någonting, utan Då handlar det om att ålägga dem att de inte får ta bort någonting. Ja, och Sen får uh, rättssamhället sätta gränserna och samhället sätta till resurser i form av polis, åklagare och domstolar och lagföra sånt som... Uh, då ska jag vara straffbart. Det blir väl en lite bra slutkläm, det där, Nils? Ja, du tycker. får bestämma. Ja, ja nej, men Känner du att du har fått prata till punkt? Ja, du, kan, du kan prata vi, på, en ja, jag kan ja. Ja. på en timme till. Jag kan hålla på en timme till. Jag tror att det här är ett sånt där ämne som vi kommer återkomma till. Så att, uh, uh, ja, jag säger så här. Tack så mycket, Nils Funke för att uh, du kom hit i samtal med samhället. Ja var spännande. Intressant. Och, eh, tack alla ni som har tittat och eh, lyssnat här idag. Jag heter Kristoffer Janval. Jag gör samtal med samhället här på Riks. Vi ses igen. Hej.